Anthony Greco of Leksand IF stängs av i två matcher efter han gjorde en knätackling mot Lucas Elvenes of Linköping. Det hände med 7 minuter och 22 sekunder kvar i tredje. Så han kommer bli tillbaka 27 av januari mot Färjestad. Så jag tänker att han förtjänade det. Knä mot knä tackling är mycket farlig. Det kan avsluta någons karriär. Vad tycker du om det här? Låt mig veta i kommentarna. Också, om du gillade min innehåll, vänligen prenumerera på min kanal och kolla in mina andra videor. Och yes, vi hörs imorgon klockan 9. Snowy strong.